Hej, välkomna till Carnegie. Idag intervjuar jag Mats Hansen, vd för Spago. Och anledningen till det är att ni gick ut med ett pressmeddelande nyligen om att ni kommer fokusera på ert kliniska projekt Tumorad. Först och främst, välkommen hit Mats. Tack så mycket. Och du kanske kan berätta lite mera om ert senaste besked. Absolut. Vi gick alltså ut med ett pressmeddelande igår som förklarar att styrelsen i Spago har beslutat att vi ska fokusera på Tumorad och på den kliniska prövning som nu pågår. Det här är ju i sig inget nytt. Det här är vad vi har lovat marknaden också i senaste kapitalanskaffningen. Men nu tydliggör alltså styrelsen det här fokuset och det får också som konsekvenser internt att vi drar ner på den interna prekliniska utvecklingen, det som brukar kallas discovery i läkemedelssammanhang, för att fullt ut fokusera på den kliniska utvecklingen av Tumorad. Så att det är grunden i beskedet. Och det här är ju också såklart en tydligare positionering av Spago som mer ligger i linje med var vi faktiskt befinner oss i utvecklingskedjan och att vi nu satsar framåt med organisationen och med den typen av kompetenser som behövs för att driva klinisk utvecklingsverksamhet. Är det viktiga kompetenser som försvinner nu från bolaget? Det är det väl alltid i viss mån, men bara så man lite förstår lite vad det blir för organisatoriska förändringar mer än just preklinisk forskning som nedprioriteras. Ja, nej, men Spago har ju under lång tid stått på två organisatoriska ben kan man säga, där den ena har varit förankrad i den väldigt tidiga utvecklingsfasen och tidig upptäcktsfas om man så vill, alltså discovery. Och det har ju tjänat oss väl. Vi har ju kunnat lösa många problem på vägen genom att ha egna labb och den typen av forskningskompetens som behövs i tidig utveckling. Nu ser vi ju att den delen av organisationen är oproportionerligt stor i förhållande till var vi faktiskt befinner oss med projekten. Och vi har ju drivit två kliniska utvecklingsprogram in i klinik. Och då matchar det inte riktigt att ha en väldigt tung discovery-organisation som i ärlighetens namn inte kommer att ha så väldigt mycket att göra framöver, utan fokuset ligger nu på att uppnå de kliniska milstolpar som ligger framför oss. Och då är det en annan typ av kompetens och ett väsentligt minskat beroende av egna labb till exempel och sådär. Du nämner i pressmeddelandet här att den här omprioriteringen som ni gör eller fokuseringen på Tumorad innebär att ni har finansiering genom fas 1-delen i den pågående fas 1-2A-studien och att starta upp 2A-delen. Kan du ge lite mer detaljer kring vad det innebär och jag vet inte om det går att ge någon tidsangivelse också? Ja, nej, men först och främst så en sån här förändring gör man ju inte lättvindigt om det inte ger en signifikant förändring. Och det är ju det vi siktar på här, att finansieringen som vi har den ska räcka åtminstone 2025 ut. Och att vi ska kunna nå viktiga kliniska milstolpar i fas 1-delen av Tumorad, som i sin tur kan stödja exakt vilken väg vi ska gå framåt i fas 2-delen. Så att det är ju det handlar om här, att verkligen säkerställa att vi ger oss den möjligheten på ett riktigt sätt att komma så pass långt. Och då tror vi ju också att kan man ha ett sånt paket så blir det ju också ett väldigt mycket attraktivare case för potentiella partners eller specialistinvesterare eller andra. Det var lite drygt en månad sedan ni kom med beskedet att ni fick klartecken för de första tre patienterna och gå vidare i studien. Hur uppfattar du att rekryteringen av patienter fortlöper och vad kan ni göra för att snabba på den processen? Ja, men dels så har vi ju nu ett andra site up and running. Så
som aktivt screenar och letar patienter. Och det första sätet är ju fortsatt väldigt entusiastiska och har en lista liksom med potentiella kandidater upplinade. Så att det löper på enligt plan skulle jag kunna säga. Och med den här accelererade möjligheten eller möjligheten till accelererad rekrytering genom ett andra sajt då. Och nu kan de här sajten rekrytera parallellt också. Så att vår målsättning är ju att ha ytterligare 3 patienter doserade innan jul. Och att sen kunna göra en bedömning av den kohorten kort efter nyår. Och kommer du kunna gå ut och säga någonting om de patienterna ni har fått in så där långt? Vad är planen att ge oss på utsidan så att säga? Nej, men planen är ju att kommunicera vid varje tillfälle när det görs en ordentlig utvärdering av patienterna. Och det görs det då, i det här fallet är nästa efter nästa 3 patienter. Så att det är ju den vi själva ser fram emot och väntar på. Så att och då är det ju rimligt att kommunicera det till marknaden då också. Det finns ingen egentlig anledning att kommunicera på vägen därför att vi kommer inte kunna säga så mycket och det kommer inte säga så mycket för någon utomstående heller. Så ser planen ut. Och som sagt, fullt fokus nu kommer att vara på rekrytering och på såklart att få ihop den nya organisationen och positionera den på ett sätt som är väldigt framåtriktat. Jag tänkte avsluta bara höra lite vad ni har för tankar kring Spago och Prix-projektet. Vad är det som sker där just nu? Ja, men vi paketerar det. Vi håller på att med en publikation och vi håller på att avsluta studien så att säga formella studierapporten för endometriosstudien och vi planerar hur nästa studie skulle kunna se ut och vi planerar för hur nästa tillverkningsomgång skulle kunna se ut så att vi får allt det där på plats. Med det sagt så lägger vi inte externa resurser på Spago Pix och vi planerar inte att lägga externa resurser om vi inte hittar en partner eller någon som är beredd att gå in och finansiera en nästa studie. Så att det arbetet så att säga fortsätter att prata med potentiella partners och träffa potentiella partners och prata med eventuella specialistinvesterare som kan vara intresserade av kanske kvinnohälsa generellt och endometriosdiagnostik särskilt då. Ja, men jättebra. Men jag tackar för det. Då har vi då ett spag som är mer fokuserat kring tumorad och så kunna bygga värden i det projektet med befintlig kassa helt enkelt. Och se fram emot att få uppdateringar från bolaget och närmsta året helt enkelt. Just det. Tack så mycket. Tackar. Ha det bra. Hej.